Yeah, boy. Alo, alo. Nu funkar det, eller? Den gjort, du har gjort. Alo, gjort. Är det funkar? Drop skills, let's go. Oh, what's going to do? Oh, Papito! Smooth sunny, eh? طيب ما تستر من هان من هان يا دوك انت نايم من هان اليوتيوب علي دي 240 اف بس 240 في ضد هولت ما يكون مشارع علي تيتا نستنى 250 اف بس كمي بيران ادري علي علي 240 اف بس 240 med extra press alltså gör det. Jag hör jättedåligt nu. Vi får se vad som händer. Lite kompis, kanske. Eller... Jag får nog köra de inbyggda filtrarna. Skit i crisp. Jag tänker med det istället. Det är bra. Man lär sig mycket. Man lär sig mycket. Jag håller på med det här. Jag hör jättedåligt, jättelågt. Hör ni bra i streamen och så? Det är okej fel. Vad ska du? Jag vill köra expert. Jag vill blöt. Hittar han där uppe eller? Ja. Var kommer han upp där? André, jag drar. Droppa in en på honom. Vad roligt.
kan jag göra så här. Nej, vi får inte att se. Jag måste starta om min data sen. Jag tror inte fel med ljudet då. Lodi där borta. Just det, det kan jag göra, det är fan glömt. Ja, du är en bot, det är du. Kolla här. Jag tror jag har gjort bort mig något med ljudet. Jag ska säga. Vad vi gör då? Det är att jag får ta bort Crisp. Jag gör det medan jag är här. Jag måste göra ett test. Update, update. Nej, skit ner dig. Hi. HyperX, HyperX, bra. Fan, ska jag fixa detta? Okej, okay. Jo. Det hördes. Det gör det, okej. Okay. Mic on. Mic off. Nu. Ska vi se. Får jag lov att komma in i det här programmet då? Där. Så. Hold on. Vad lyssnar du? Varför är den avstängd där? Mic on. Mic off. Något stämmer ju där. Ah, ja. Vi stänger ner den. Vi provar den. En till runda. Mic on. Mic off. Robban, tack för liken, King. Tack. De sista små justeringarna här nu. Håller på att pilla lite med ljud och filter och grejer, vet du. Vi får se hur det blir. Hallå, Bingo. Men jag känner att jag får inte ut fullt av mina höjder som jag fick in. Vi provar. Det är det bästa man kan göra. Vi provar sig framåt. Där kör vi den på. Performance.
Bara vidare. Hello, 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 hello. Gaming BC, BC. Hello, hello, BC. Gaming BC, BC, BC. Den funkar ju skitbra. Nej. Powering off. Hej då. Powering on. Mic off. Hej. Det här är vad jag gick efter. Man hör han hur lite som helst. Det här är bra, det här är bra. Kvaliteten på streamen är bra. Ljudet hänger ihop. Kan man bena med? Han lite. Vet du, hallå? Fan vad gött att kunna ha laptop på spel på Max. Se nu då. Aj, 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 lirig dag, eller hur? Tack som fan, gubben. Tack för liken också, gubben. Jag håller på att göra de sista justeringarna här nu. Smuts där uppe och ett smuts där borta. Ja, vi får börja med han. Gött, gött. Nice att höra lite då. Ja, det är bra. Det med ljudet är jätteviktigt. För... det är inte kul att kolla på någon som inte har bra ljud alltså. Nej, det är inte. Jag tror mina optimeringar sist var ganska dåliga. Men nu när jag har haft tid och så har jag lyckats fixa till det. Bounty contract. Let's hunt.
missile dropping into the area. Cover the skies. Jo, Alex. Win here and you enter the battlefield. Lose and your fight is over. Fight your way out. Thank you.
Ah, sorry, jag var tvungen att ta telefonsamtalet. Fan, det är ingenting som händer. Det var 37 pers kvar. Vad är detta? Jag fattar ingenting. Är det bara jag eller fordonen blivit segare? Vad fan? Hojen var också jätteseg innan för mig. Eller är det bara för att jag sitter på den nya skärmen? Det måste det vara. De har nerfat bilen eller vad fan är det som händer? Du. Vad fan var det som klippte han? Ja, alltså, jag har något f***ligt ljud. Jag måste gå över det. Jo, jag kan titta dig, papi! Jag behöver 1000 till ju. Har vi ingen bounty någonstans? Visa på tala. Vad fan är du han då? Jag sitter bra inne på cirkeln. Sitter och väntar lite. Var stilla. Papito. Han är här uppe nu. Va? Det kan inte vara han. Han kan inte ha hunnit i olika. Han kan ha hunnit i olika. Varför inte? Jag menar, ta bilen där. Det var ju två som sköt på varandra, precis. Nu ser ju bilen på minimappen.
Vem där uppe nu? Då är det här. Och där är hans bil. Fan vad vapnet låter bra. Det är något annat. Alltså det är andra grejer som inte låter bra. Det var snipers som var bakom mig. Jävla smuts alltså. Kom här, gubbe. Han har ett bounty på sig. Eller bara tydlingar. Jag såg den andra killen där borta. Åh, vilken skillnad alltså. Detta är en sån som Ghostar skulle ringa ut med Harpist. Alltså. Mm, lyckad. Först på första lådan. Jag tycker det hör hemma här, men vad fan? Ja, ja. Vi får alla klaga. Vi vill ha våra vapen tillbaka. De gamla vapen borde inte ha stått med. Det skulle ha varit i Verdasco så kör man dem där. Punkt slut. Och de nya vapnen på kartan. Och det här hade varit optimalt. Ha båda kartorna kvar. Tycker jag då. Men ja. Nej, det vill inte de. Jo, fiskben, tjena King. Ikväll kommer du gubben. Bara bra, jag mår jävligt bra. Hur fan mår du gubben? Alltså han är blind. Jävla smuts alltså. Hur fan mår du där gubben? Pappan fiskben. Hur är det med lillan? Lillen. Bebisen. Shit. Nej. Va? Det där borde vara träff. Det är skitsnack ju. Bullshit. Och den här killen springer ut med en AR. Och en sniper. AR-94. Respekt på den nu. Respekt på den. Det är kul att han kör udda vapen. Lägg din precision, jävel. Lägg den. Lägg din precision på. Han har 8 kills. Hur fan fick han det? Och varför går han ner på low grounden? Jo, jag kör 30 minuter och jobbmässigt. Och nu sitter man i bilen och hem. Bara... Nej, men det är lugnt. 10 mil är bara 10 mil. Hallå, är det? Plain, plain. Vad tycker du generellt om ljudkvaliteten och bildkvaliteten på streamen? Om jag får fråga. Gött att höra Fredrik. Gött att höra att de växer också och knakar. Och så det ska vara. Jag behöver så många åsikter som möjligt. Tack Fredrik. Ni hör mig bra och ni hör spelet lite mindre, va? Eller hur? Hej, älskling. Hola. Du vill en Red Bull? No partí otra muela. Ha? Se me ha partí otra muela. Ha? Otra? ¿Y por qué no llamo? Cambiaré mal. Va tarde, va tarde. Coge el teléfono y llama. Ya, suba. No, que me voy a quedar sin diente, coño. Pues qué bien, mira. Oh, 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 oh. Al chef de madre. Nah, es que te jodas el chef. Nena, un Red Bullski, ¿no? Al papito. Un Coca-Cola o lo que sea, Fanta. Zumo de coño. Hör ni min son där? Jag måste fixa med background suppression. Det är den
Hon inte är... Bro. Fast det är ingen bättre kamera. Då ser vi... Jag kör samma kamera som min Fredrik. Jag har ju gamla, min laptop som jag satt på, kör jag på stream nu. Den streamar jag med. Sen har jag köpt en ny tuffingdata där, den är till höger. Då kör jag NDI heter det. Setup stream då. Det är med att jag har satt igång en NDI på min speldata. En signal då som skickar ut det via nätverket till streamingdatan som nappar upp den då. Så nu mår båda datorerna hur bra som helst. Speldata får jag ut prestanda ifrån och samma på streamdatan då. Ingen av dem ska gå på 100%. Alltså, min laptop gick ju fan på 120% innan. Det var ju helt kaos. Sen det med att jag är ful säger att alla har käften. Det är därför jag använder skitkamera. Jag är tyst med dig. Jävla fan, jävla smuts. Jag tror... Ah, nej, det tror jag inte. Men den här killen klarar sig. Han kan komma fram. Han var tråkig att kolla på den jäveln. Jag var tvungen. Vet du. Alltså det är nog häftigt. Vi känner varandra så här digitalt då. Via stream och grejer. Och kan ändå sitta och prata så här med varandra. Jag tycker det är ganska coolt. Tänk om man hade sagt detta typ för 30 år sedan. När man hade skrattat åt det. Jag har den här. Jag fattar bara kabel till den. Min son har pajat den. Men jag kommer ju suga. Fredrik. Jag är uppvuxen med såna grejer men... Jag är mer PC. Jag har alltid haft PC. Sen jag var liten. Jag tycker om konsol och så men jag har alltid fastnat för PC mer. Han kör väl taktiskt, får man säga, den här killen. Men han var jävla tråkig att kolla på, alltså. Det är en jävel på han. Jag hör honom där uppe. Jajamän. Och den kan du se upp i arslet. Det är ju alla dumheter man har hittat på när man var liten, vet. Vanligt folk rökte på när de var små. Det gjorde inte jag. Fan, jag rullade matta eller nytt. Typ. Nej, men... Jag var helt dum när jag var liten. Jag var riktigt... Han dödade aldrig killen där uppe. Ja. Precis. Den här killen räddade honom. Lägg. Ladda om. Avsluta han. Han är ju där. Hallå. Han är i gasen. Han har resat. Så få killsen uppräddade den jäveln. Vilken grej. Men det var ju när man var liten då. Nu kan man inte hålla på med sånt. Man är för gammal för det. Man är ju barn. Hand om och grejer då. Ja. Den här killen kommer vinna. Om man inte gör bort sig nu. Han har redan gjort bort sig med att använda sin precision för tidigt. Han är ju där inne, såg du inte han? Vem har inte varit ung då?
Jo, för jag är fortfarande ung. Nej. Jag vill, jag vill komma fan i toppen i alla fall. Köra en runda till. Brenan, vet du. Ska vi lägga på 40 maggot bara för det. 6,5. Ja, ah, men eller hur Fredrik, eller hur? Det är ju bara sinnes. Åh, damage går ner på den. Damage går upp på den. Åh! Så 50 maga är det man ska ha ju. Eller 30... 30 och 50 är ju de large caliber. Åh, ja men då så. Här sitter jag klar. Ja men de var man gjorde när man var liten, du. Du. Nej. Helt jävla tyst, det är helt sjukt alltså. Nej, jag är imponerad. Utsi, utsi. Ja du, kul. Nej, nästa level fan, vilken kul. Det var jävligt kul. Vilka moments man kommer ihåg från när man var liten. Det är inget som man springer runt och pratar om öppet va? Men ja. Ska jag säga, sitta här på stream kolla. Så vem som helst kan gå in och kolla på det. Ja, whatever. Den är rörligt. Eller? Ja, ja. Du satt med och skrev det när jag skrev det. Men jag sa det. Vilken grej var. All right. Jo. För mycket skada. Snöjbord. Present till dig. Kristoffer. Öj, är du tatuerad din jävel? Jag ska hälsa på dig när jag kommer till Sverige. Jag har en tatuering. Den gjorde jag i mina unga dagar. Ja. På ena vad, vänster vad, hela. Det är tomt här.
Jag börjar bli för säker. Nej, jag kör bil. Du lyssnar till dig själv. Den nu. Hej, var det Ali? Kollar du? Ali? Titta. 250 FPS. Jo, vilken delay vi har. Det är stendöd, jag har ingen plåtar. Ingen ammo. Jag har skitvapen. Om jag klagar mig inte. Klausen, ja. Make it closer. Oh. Det är drygt i början. Sen kan man inte köpa loadout eller något. Det är ju riktigt kul. Man kan ju göra det redan nu i första cirkeln här. De har ändrat på det. Little kompis. Åh, vad kan vara bra här, jag tänkte. Jag fick assist. Jag dog här. Det som är problemet solot också. Mitt ljud går före bilden på Twitch. Okej. Okay. Jag tror jag har någon delay här. Det kan nog stämma. Får vi väl tweaka det lite till. Kan det vara på grund av nätverket då? Nu fick jag. Tack för att du säger till, Paco Loco. Det uppskattas. Gulagbrännen är ju bättre än när man hittar på marken. Visste ni det? Jag hör här. Oh fuck. Fan vad jag failade. Samma här, men också smittgångtid.
Nej, men det stämmer. Det stämmer. Då är Facebook och... vad heter det? Jag måste nog öppna portarna till det här. Det får jag fan kolla upp. Gick du flawless? Det gjorde du. Till exempel nu. Vi provar nu. Hallå, hallå. Ja, Dennis. Ja. Men nu är det bra, eller hur? Titta. 1, 2, 3, 4, 5. Det är väl något med nätverket då, som att släs ner något. Men det kan inte påverka. Det använder så mycket nät, så det borde inte påverka. Ja, det är klart jag kan räkna. Hallå, jag är duktigt. Ett. Tills jag ska räkna till. Jag kan ta mycket jag kan tillräkna. Ett. Ett, två. Ett, tre. Ett, fyra. Ett, till fem. Den sikkes. Sikkes. Sikkes till en. Sikkes till två. Sikkes till tre. Sikkes till fyra. Sikkes till fem. Jag kan räkna. Hallå. Vem här du tror jag inte kan? Va? Hallå, hej. Hallå till dig. Det är inte tröja, Tobias, tack för liken. Jag inte kan räkna till den, jag kan räkna till sikkes. Vad du vill till den mer, hallå, he? Det räcker med sikkes, hallå? Mockery, bro. No shit, Sherlock. jag kör en ny runda, varför det? All right. Vad ser? Sverigetiska. Den är sverigetiska. What the fuck, Fredrik? Sverigetisk. Kan jag hålla ut och få en lurad i alla fall? Nej, jag glömde göra en ghost. Eller jag har ju en ghostlåda. Ska jag springa runt med en gen i början? Nej, då måste jag göra två ghostlådor. Eller har vi två? Brem, det behövs. Vi har två. Nej, jo, en gen. Okej, men då gör vi det. Då gör vi det. Nu ska jag skita den alltså. Bara för det. Bara för att jag kan. Vilken kniv jag drog i käften på. Det var gott med den vatten, bro. Jag dick till dig.
Hur vi får några grejer. Tack, tack. Men nu är ljudet bra, eller hur där, Dennis? Eller vad säger du? Dennis! Bratt! Joj! Är den bra, hallå? Den ljuden. Är ljud till bra, hallå, kompis? Åh, oh, Dennis, titta vad jag får! Dennis, du gör turen till mig. Åh, oh, jag har turen, jag vill avvänga den. Jag vill ha den avvänga. Åh, oh, de bråk. Titta till där bok. Det kan vara det att sonen försöker tanka hem Peppa Pig i 8K eller något samtidigt. Vad fan vet jag. Mitt son är han kolt. Är du vet till det? Vad du vill jag ska säga till honom, alltså. Han får ladda Peppa Pig i 100K om han vill, va? Du vet. Det är en bra. Vad roligt vapnet du har. Men jag roligare. Jag vill den här automaten, den bro. Jag tycker bra till den. Ta den för en botten. Så du har glömt på mig. Fuck you alltså. Vilken jävla kille va. Nej, vi hinner. Nej, jag skiter i omsorgen här. Aj aj. Aj aj. Jag hinner. Jag borde gjort det jag kände. Jag hade den i huvudet. Jag ser på mig gå in i huset. Krajsa. Titta in till den. Du kanske ser något. Jag får på sko på huvudet. Hej Ali, var är du? 248, 250 FPS.
dropping into the area. Taket. What the fuck? Hur kom han upp där? Okej. Det där han ser. Jag kan ta en väg. Där är han. Han var ghostad, det är smutsigt. Vilken kille va, vilken legend. Måste vara hallå där. Får jag en sniper i huvudet nu så blir jag fan lätt alltså. Okej. Vi kollar på Super Mago nu. Jag vet inte, han hade en selfie där. Oh my, oh my. Du får gärna skratta, det är lugnt alltså. Skratta på. Jag ska dock göra om min MG loadout till en bren. Och så ska jag göra om PPS-hån till MP40.
Det kan ju bli jailbreak. Jag har varit med om det i 50 cirkeln en gång på Solos. Men. Hostile spotted. Men han kan ha suttit samma buske sen han tar sig loadet. Ja, vad tråkig kille att kolla på. Ja. Jag kommer hypa på sen till ikväll. En massa Red Bull och kaffe. Och, ja. Idag ska det hända grejer. Kolla. Han kan dö. Ooh, vilken tur då. Du, var det någon som tog det uppdraget där uppe precis? Eller försvann det på grund av gasen? Dude, är det inställningen jag har glömt? Tools, NDI output setting. Så. Setting. Output. Det är det ju. Fan, vad man gjorde den då?
kolla på andra datorn så jag inte står streamen här. Set your base and output resolution and the streamer. We aren't doing any downscaling by moving on downscale. Then set the frame rate you intend to stream. Apply the settings. Click NDI output settings. Pick the box that says main output. Feel free to name this one. Now create a display or game capture. Gaming PC audio to also be sent over NDI. Go to your OBS settings and set up your backup devices. That's the gaming PC all set up. Any video or audio. Now we're going to go. Vilken vinst han får. All right. Nu ska jag gå och vila av mig.